Mina damer och herrar, det är dags för VM-final på 100 meter frisim. Sara Sjöström, Europamästarinna i somras, har aldrig vunnit en individuell medalj på VM i simning i golfbanan. Nu har hon en gyllene möjlighet. Samma tid som Hemskärk i försöken. Något snabbare än Hemskärk, holländskan på bana 5. Här kommer den olympiska mästarinnan också från Holland. Tomo Vidjojo. Det är tuff konkurrens. Och så har vi Michelle Coleman också i denna final. Hon hade den femte bästa semifinaltiden. Ja, och tittar man nu på klockan, en Sara som man hade bedrömt var topptrim hade fixat den 50 och sen simmat en 100 med 15 minuters mellanrum. Men förmodligen inte har man ju trott att hon gör det. Så att det här var väl bra med tanke på det här loppet som nu ska komma, kanske. Bana 4 för Sara. Omgiven av Tomo Vidjojo som vann OS-guldet på distansen i London för 2 år sedan. Och Hemskärk som imponerade hemskt mycket i går i 2 lopp. Det är klart för start. Vi har Coleman på bana 2. Vi har Sjöström på bana 4. Starten är bra. Ja då. Uppgången också, hon är jämn. Det gäller också att vändningarna sitter. Sara Sjöströms lilla problem. Hon är ju snabbast i världen i år. 51-32, svensk rekord. Ja, men den första vändningen är bra. Tomo Vidjojo öppnar snabbt. Det är hon som är i ledningen. Hemskärk öppnar lite mindre aggressivt. Campbell på bana 6 är bra med. Det är hon som leder efter 50 meter. Sjöström är 3, Coleman är 4. Michelle är jättebra med. Sjöström 24-93 där. Nu gäller det att sista vändningen sitter. Michelle är fortfarande bra med. Vad händer med Campbell? Tappar hon lite? Ja, nu kommer Hemskärk. Sjöström kommer. Sara har 10 meter kvar till ett VM-guld. Sjöström har guldläge. Hemskärk ger sig inte. Coleman missar medalj. Sara Sjöström sätter målgången. Och blir 2. Hemskärk. 51-37. 200 delar för Sjöström. Nytt mästerskapsrekord. Det var guldläge. Det blev en silver. Coleman är 5. Under 52. Strålande. Ja, 51-92. Det är jättebra. Alltså, men Sjöström hade chansen. Ja, hon inte bara chansen. Hon hade greppet. Men hon stack inte i handen lika effektivt och i sidled. Vi ska se om vi får se det. 200 delar. Det kändes som om det var 2/10 som Sjöström hade på vägen hem. Här ser vi målgången. Den ser inte perfekt ut. Hur ser det ut här? Är hon inte före? Nej, Hemskärka är före inför sista simtaget. Ja. I vilket fall som helst är hon första mål. Med 200-dels marginal. Nytt mästerskapsrekord. Det är bra tider. Ja, 51-37, 51-39. Men hade Sara upprepat tiden ifrån SM-tävlingarna så hade det räckt i guld. Tomo Vidjojo, 51-47. Också Coleman då på femte plats. Men som du sa, som du var inne på, så är hon nu under 52 sekunder. Mycket viktigt. Ja, det var mycket på framtiden. Och hon var med bra länge i loppet alltså.